Tänkte komma med lite Bob Hund-trivia här på eftermiddagen. Det är så att vi lyckas uppfinna lite ordspråk ibland som bygger helt och hållet på missförstånd och ordförvrängningar. Jag kör en liten lista här från 1 till 5. De är mycket bra att ha ibland. Första ordspråket lyder: ursäkta, men jag måste lägga en spik i din kista. Detta kan man använda när man avslöjat någon men ändå vill låta personen i fråga komma undan med lite, åtminstone en liten bit av hedern i behåll. Ordspråk nummer 2. Ska man säga aggressivt. Du får lägga av med att gå på ryggen bakom folk. Den blir sen omgjord till nummer 3. Som lyder så här: så fort man vänder ryggen till är det någon som går bakom den. Och detta lilla ordspråk går alltid att använda när man känner sig sviken eller besviken. Livet känns då genast bättre. Eller lite sämre då, beroende på vem man är. Och hur man njuter. Ordspråk nummer 4. Ett hemskt litet ordspråk som lyder: det lutar åt att det inte blir någon morgondag. Detta kan man säga för att förstärka sin besvikelse över att man till exempel inte kan ses imorgon som planerat. Eller att utflykten blir inställt. Eller att man kanske bara helt enkelt har ont om pengar. Nummer 5. Det är min lilla favorit och det är den perfekta konfliktlösaren. Och det var jag och Conny som uppfann den tillsammans. Det var Conny som sa det. Vi hade bråkat lite och han tittar mycket allvarligt på mig och så säger han: du, sköt du mitt så sköter jag ditt. Looking.